Vad kul att ni är med mig idag, Touchdown Polen. Jag är alltså nu på min destination för min första jaktresa som väntar mig. Jag kommer alltså vara här i 4 dagar och jag kommer vara här med Weidman och ett härligt gäng som verkar också väldigt jaktsugna. Vi kommer alltså att få jaga kronhjort under brunst och jag har aldrig gjort det förut, så det är lite intressant. Och det ska ni få se mig göra nu. Jag kom alltså igår kväll lite sent så att jag inte sovit så mycket natt. Jag hoppas det inte syns för mycket. Jag var ju faktiskt ute redan nu i gryningen och var uppe med solen och fick se en otroligt fin naturupplevelse. Polen. Vilket fantastiskt jaktland måste jag säga. Men nog med det. Killarna väntar där borta. Vi ska ut nu till skymningen och vi ska jaga. Och jag hoppas innerligt att jag kanske kan få skjuta en jättefin kronhjort på denna resa. Det vore ju något. Vad säger ni? Ska vi bege oss? Not easy to shoot because you are I'm tiny. Yes. Yeah, I know. Everything is so really much nice bigger. Experience. Yeah. She can sit on my shoulders. Yes. Yeah, I can. But everything is so much bigger here in Poland. It's incredible. I mean, even Alex, you are so much bigger than me here. No, but it's cool. Det känns på något sätt väldigt mäktigt att bara få sitta i en helt ny
miljö i ett helt nytt land. Allt från himmel till jord, det är bra. Det är mäktigt. Och det är fint. Okej, så att nu har jag och Filip varit ute och spanat och kollat och pyrsat. Vi har suttit även på lite pass här borta. Do you see something interesting? No, nothing. Nothing. Men nu är det dags för oss att gå tillbaka för att äta lite frukost. Well, I love this. Maybe I will move to Poland. Yeah? Kul, jag och Filip, vi stannade till och han berättade för mig att det här är alltså typ en food truck som bara säljer viltkött från där vi är. Och jag tyckte att det var så intressant, så att de har ju allt från vildsvin, det är kronhjort, det är rådjur. Så att det som de har mycket här i Polen, det är ju paté. Och man ser här att de har ju då gjort det av viltkött och jag tyckte det var lite häftigt. Vi måste ju testa det här. Så att vi köper med oss lite korvar hem och lite paté. Så ska vi testa och se hur det smakar. Så kronhjort och vildsvin har vi här. And what is this behind? Behind is from the swine. Oh, from the swine, okay. The kashinetska, yes. And also is ham from the wild bird, this one. Oh, that one, that looks nice. Yes. That's a nice one. 55. Oh, what's this? Something the back. Swine. Yes. Okay, so the ska man säga sadeln, alltså ryggfilén. Men vad kul. Okay, so what did you pick? You. I pick. What do you need? Okay, so I would and love. How many? I would love to try this stag. This stag, this yeah. Big one. Yeah, how one many? Of. Det är fint kött. Jag tänkte faktiskt ta. Testa en liten. Lite bättre. Åh, det här var gott. Så nu är alltså jag och Pierre och kikar lite på hur de alltså tar vara på viltet här i Polen. Pierre har köpt en hel del korv som är väldigt, väldigt fin korv. Fantastiskt, det är kött i korven också. Ja, det är kött. Och så här då kan man se att de sticker ner och de tar vara på verkligen allting här. Jo, det känns riktigt bra. Det förstår jag. Och du också, va? Så roligt. Ja, det var skönt. Nej, men jag tittar. Där är de ju. Jättefin, alltså. Det ska tacka. Ja, jättefin vecka. Vi är redo för vår andra jakt på vår första dag. Och nu är det alltså att vi ska smyga på kvällen. Det känns som att jag är i Sydafrika på något konstigt sätt. Jag vet inte varför, men det är så öppna landskap här. Så nu ska jag börja följa Filip. Han är redo. Och så får vi hoppas på en god jaktlycka nu. Yes! Yeah.
Jag vågar inte prata så högt, för vi sitter fortfarande på pass. Men det här är alltså min andra dag som jag vaknar upp i Polen och får en soluppgång som jag aldrig kommer glömma. Jag sitter här med min guide Filip. Och vi har hunnit se väldigt mycket vilt redan nu. Och buskar som gnastrar och grenar som bryts. Det blir en väldigt bra morgon oavsett om det kommer något eller inte. Så kommer man alltid att minnas när man satt i det här tornet 5 meter upp och såg när solen gick upp. Den här biotopen är något helt fantastiskt. Jag önskar att ni kunde vara här och uppleva det här som jag känner just nu. Så häftigt att se. Att inte liksom bara skjuta för att man måste skjuta. Nu fick inte jag skjuta dem här. Men jag är faktiskt ganska glad över att jag bara fick njuta av att se dem. Och nu har alltså min såt avslutats för den här morgonen. Och jag kan säga att jag har njutit varenda minut av att bara få sitta och ta in allting. Jag har fått se hindar, jag har fått se kalvar, jag har fått se vildsvin. Jag såg 2 stycken spets, kronspets, och sen så såg vi en fin stor kronhjort, men det var för mycket dimma som låg tungt på, så jag kunde inte skjuta då heller. Men mycket vilt har jag fått se. Klockan är alltså 03:00. Jag är redan uppe. Jag kan inte sova. Det är sista morgonen. Jag är inte vaken. Men jag är det snart. Jag är väldigt trött. Men jag vill verkligen ta vara på den här morgonen. Kanske är det nu som jag får skjuta min jättefina kronhjort. Kanske ett vildsvin. En råbock. Eller något annat. Vi får se. Det var så skönt, för när jag tog skottet, den bara la sig på en gång. Den bara passade ihop. Det här är alltså min andra kronhjort och den får jag skjuta i Polen. Guiden sa att den är runt 3-4 år, så den är inte så stor. Men jag tycker den är världens vackraste kronhjort. Vi har känt som mitt skott på andra sidan. Kulan har inte gått ut ännu. Jag kan känna den här. Så vi ska försöka... Jag har aldrig varit med om något liknande. Det här är... Något om den här. Det här är så sjukt. Jag kunde känna kulan var kvar i viltet. Kolla här. Saco Blade. Det här var riktigt coolt. There it is, guys. My bullet for my second red deer. För mig att få ta hand om
sitt vilt precis så här efter skottet. Att man själv får göra det. Det tycker jag att man ska. Det är inte bara ett skott det handlar om. Utan det är så mycket mer. Det är att man verkligen får... Ja, men det är... Jag tycker att det är viktigt. Att det är du som har skjutit. Men det är du som har skjutit viltet. Som jag nu. Att det är jag som får ta hand om det. Och ingen annan. Det här är mitt byte. Och med respekt så ska jag ta hand om det här. Till fullo. Glöm inte att kolla in Weidman. De kommer erbjuda er resor som ni kommer att få med er livet ut med minnen. Som jag har fått här i Polen. Glöm inte att prenumerera på YouTube och glöm inte att följa mig på Instagram. Så kommer jag dela med mig mer av vad jag kommer att skapa. Guys, did we have fun? Okay, bye!